Då tar vi och kikar in Omex 30 och SP500 som jag brukar alltid göra. Det är den 26 i nionde. Vi går in direkt i Omex 30 här. Ja, vi har haft sån här flera dagars inside day candlesticks. High och en low nu, och vi går som en range i den. Det kommer bli ett utbrott. Vi får se om det blir uppåt eller neråt. Det jag kikar på är nu om vi får en stängning uppåt. Och ser ut som att det blir en stängning ovanför 1663 där. Så kommer jag köpa igen för uppgång. Så vi får se. Jag satt och kikade lite på squeeze-indikatorn lite här. Vi har ju haft lite så här momentum som här går ner och som vänder på uppåt. Och det är ju, som vi ser nu, att det vänder på uppåt här exempel. Nu har vi ju rundat av, kan man säga, den negativa momentum då. Och vi får se om det blir lite positivt då. Så kollar man på den indikatorn så ser det ju väldigt okej ut för vidare uppgång. Och ja, vi kan kolla in som vanligt. Vi tar Heiken Ashi. Det är fortfarande grön där då. Vi tar Parabolic där. Det är ju fortfarande också grön såklart. Vi tar och går in i 10 minuter. Jag pratade om det här gapet som är runt 1670-ish där. Det är det jag väntar att tappas till, och ja, jag tror jag kommer trycka på vidare uppåt och gå över den här toppen, och vi får se, men det var jag tror i alla fall och kommer köra på. Vi gör så att vi går in i timmesupplösning här nu då, och därifrån till dit, men titta, 15 punkter, det är ju hälften av 30-cykeln där, och med att vi därifrån till dit, 31 punkter, det är också väldigt fint. Kan vi ta därifrån till dit 28 och därifrån till 32. Väldigt snyggt. Vi kör in så då, 20 punkter. Ja, 21 där nästan. Väldigt fint. Ja, sitter och kikar lite på datum och så kommer hända inför 27, och även sista är ju på söndag. Så det är frågan hur det blir imorgon, torsdag och fredag. Det jag kikar på lite nu är H&M har ju rapport imorgon. Såklart har man ju inte koll på rapporten, utan man har koll på nyheten och vad det blir för reaktion. Så, men om jag kikar som jag gör nu då, så ska vi vidare uppåt. Och gap har vi ju sett förut. Det kommer ju troligen täppas till. Så vi kan kolla lite på EMA 20. Men tar man Exponential Moving Average, så är ju den på gång. Och den stiger ju. Så det är ju väldigt fint. Jag kan ta och lägga till EMA 50, stiger också jättefint. Tar vi EMA 50 så ligger den också uppåt. Det är bara att kika uppåt när han gör högre och högre toppar och bottnar. Det är ju det jag tjatar om. Kvittar vad experterna säger, om vi ska in i någon B-market eller vad de sitter och nu och pratar om. Mm.
Vi går in i SP500 här nu då. Ja, vi kommer få troligen en stängning ovanför de här två kanonsticken. Det blir nog jättebra. Då får vi in datum 25. Line charge där. 20, 25. Det är ju som lite som 25, det är lite som sticker ut det med 27 och sånt där också för SP500. Men här kan man ju se lite som jag pratar om det stiger eller om det faller inför viss datum sticker ut. Och här menar jag så att det stiger med datum 25. Och nu sjunker vi för datum 25. Så för mig så indikerar det på att det blir mer på uppsidan. Sen är det ju nu exakt 2 månader emellan där. Och här kan man se, det är ju 43 candlesticks, det är ju dagar då. Det som jag kikar lite på nu, det är ju det här. Gått upp mot 20 september, gått ner mot 25 och sen drar vidare på uppåt mot 20 oktober och sänkte pullback ner där. Mm. 20 september, 25 september. Så får vi se. Det kanske blir ett utbrott uppåt här nu då. Och det börjar då trenda på ganska hårt då. Vi får se. Jag har satt en trendlinje därifrån till dit. Det gick ju upp och snudde här kan man säga. Men kikar man lite tillbaka. Vi gör så här. Lite längre ner som här nu då. Så har man ju sett att index har ju gått runt den trendlinjen. Visst, det har gått ner lite sådär men... Mm. Väldigt fint. Vi kör candlesticks. Vi kan gå in i timmes. Vi ser in och så går ner dit. 28 punkter. 15 punkter. 42. Vi kör därifrån till dit då. 64. Kan det bli 60 upp dit eller? Ja, 61 nästan då. Bra, bra, bra. Mm. Det är som jag säger. Det är bara att vänta sig vart det tar vägen. Men vi ska kolla in. EMA 20 kommer också gå här. Så, ja. Ja, hajken är på gång och slår om där. Så vi får se. Så kika in också. Parabolika är ju fortfarande grön då. Så det är ju väldigt bra. Mm, jag nöjer mig så. Så hörs vi vidare i veckan. Så ha det så bra. Hej svejs.